när man har avslöjat sitt hand på det sättet så kommer som du ser två stycken Immortals åt gången och de kommer kronobustas ut i all evighet. Broaches och Ultralisker tar så mycket skada från Immortals att om vi inte ser tech-switch-byte så är Neoslices som är i princip en perfekt counter mot. Ja, det agerar han riktigt, riktigt fort. Jag tror inte Neo har insett att Nerf har expansion. Han är på väg nu med sin Observer, ser jag. Precis, han har en rally point där nere. Jajamän. Han kommer upptäcka den och det kommer leda till en reaktion, det kan jag lova. Sen gillar jag just, precis som du sa, att Neo reagerade väldigt, väldigt fort där just när han såg Ultralisken och Roaches pumpade upp Immortals. Okej, vi ser en Dark Shrine på gång här. Det är något jag faktiskt, vi börjar se mer och mer att man, alltså late game drar upp Dark Shrine. Jag är ett stort fan av det faktiskt, jag tycker det är mycket smart. Man har väldigt mycket pengar på slutet. De sista 10 poppen kan man använda till att dra upp 5 Dark Templars, slänga ner, låta dem döda en ex och låta dem dö. Och det är faktiskt, ja, jag gillar det. Man kan lätt skaffa sig map control bara genom att ha dem stående på lite olika platser också. Oh ja, och sen som du säger, det finns ju inte en Overseer i närheten för Nerf. Så skulle han komma med några Dark Templars här, då måste han hem hela vägen. Och han har en Overseer. Och det är liksom, ja, han kan göra det. Han kan retas väldigt mycket med just de här dagarna. Absolut. Vi ser att Neo Slicer har däremot tappat bort sin Observer som står nu vid guldexpansionen. Och det gör att han inte kan döda Creep-trummelserna. Nu så. Hittar han något som såg den. Ja, och han flyger just över Nerfs armé. Och nu blir det... Men han måste... kan han... Men han kommer ner. Nerf kommer ner med samtliga enheter och kan faktiskt få en fullkomlig surround på Neo Slicer. Men vi har en otroligt bra unit composition för att slåss mot det här. Vi har Immortals, vi har Archons och vi ser att trots Nerfs fantastiska ark han får där så bränner unit compositionen från Neos fullkomligt igenom det här. Och det är det jag säger, man kan inte när man har släppt sin hand så där fortsätta bygga utan att då måste det gärna komma en snabb attack med samma unit composition eller så måste man byta. Ja. Och det var ju dock riktigt bra konkav där. Alltså han kom ju verkligen runt precis som jättefin han skulle. Jättefin fight av Nerf. Jättebra. Man såg att High Templarsarna kom inte fram. De feedbackade 2 bara tror jag. Det var inte tillräckligt många egentligen. Och han fick en perfekt arc. Men tyvärr för Nerf så... 32 nya roaches så, för Nerf. Alldeles anfådd. Och nu skickar han lite cellot för försöka ta hand om guldet. Men Nerf har 2 miljoner roaches. Verkligen. Så den där stället kunde dock sticka ifrån, men observern är kvar där, han vet vad som kommer, han ser samtliga roaches som kommer upp här och den armén som kommer här kommer att tugga sönder de här roaches, så nu måste han backa med de här. Det här är inte bra för Nerf. Snygg bit, och mikro också, härligt. Ja, det är bra. Nej, överhuvudtaget har jag svårt för när man remaxar på det här sättet på just roaches. Nu tror jag att han gjorde det för att han har för lite larva, vilket inte är bra, men då är det i alla fall bättre att man gör mycket units. Problemet med roaches är att de kostar 2 pop var. Ja. En 200 poppar med roaches är typ den sämsta 200 poppar med en du kan ha. Och jag tror inte att Nerf kommer kunna hålla sitt guld här. Vi får se. Nej. Om han får en riktigt bra strid. Allt gäller nu på Fangorn. Får han till några riktigt bra? Jag skulle även se kanske en Neural Parasite på Immortals, men han har inte det. Däremot så kommer han fram i sin Roach, så det kan kanske räcka lite grann, men han måste vara mer aktiv i sina Fangorn. Vi ser Vickstock i mikron, vi ser hur Immortals han har fullkomligt räkar sig ihop, men han lyckas faktiskt hålla det här ser ut som. Ja, visst ju han bra det. Gjort av Nerf. Det var riktigt fina Fangorn, han har fortfarande energi kvar till några stycken, men det räckte inte riktigt hela vägen nu. Ska vi se, det kommer 38 links, kan de komma i tid? Jag tror tyvärr inte det. Nej, den här expansionen kommer att ryka. Men visserligen en någorlunda hyfsad armé, vad heter det, trade. Absolut, absolut. En riktigt bra trade faktiskt. Och jag skulle gärna se honom bygga Lings nu. Alltså, Lings är bra, han har släppt sina ultras och även i första tiden hade han lite för få Lings. Lings är ju fantastiska mot Immortals. Immortals är helt värdelösa mot Lings som vi kommer se nu. Och nu kommer de att kunna få tugga sig där. Och det straffar sig lite för Neo där han gick så mycket mot honom nu. Det var ju bra mot Roaches, men nu så får han utnyttja Nerf. Och det är så billigt med Lings. Absolut, de kostar ingenting. Det enda är problemet är ju Larva då. För Nerf just nu är ett jätteproblem. Kanske skulle han ha ett till Macrohatch. Kanske skulle han... Man ser att han har full energi på alla sina Queens. Det är något han absolut kan förbättra i sitt spel. Jag menar absolut inte att kritisera båda de här spelarna, är mycket, mycket duktigare än vad jag är, men på den här nivån så kan man faktiskt inte stå med alla queens med 200 energi. Det håller inte. Speciellt nu då har Hatchery som inte har någon larvinjektera för sig nu, så exakt. Nu måste han utnyttja det här, se till att spotta på de här Hatchery, se till att du får igång med larva så att du får tillbaka din armé. Ja. Det intressanta är ju att tiden det tar, du kan hålla din queen på 0 varje gång du gör en injekt. Det är i perfekta fallet. För det är nämligen så att tiden det tar för en queen att få 24 energi är lika lång tid som det tar för
direkt klar va, att hända. Precis. Och nu kommer expansionen här och längst bort till vänster att ryka för Nio kommer med hela sin armé där och kommer att förstöra den på några sekunder bara. Ja, och nu skulle jag gärna se att Nerf biter sig kvar här eftersom vi pratar om en bäst av tre här. Och det här gamet har jag svårt att se Nerf ta. Jag tror han inser det själv också. Ja. Kanske om man kan få upp Broodlords, han har 7 på väg nu, kanske att de kan göra någonting. Men han är fortfarande alltså 3 bas, eller egentligen en bas, ja, en bas. Andra, mot en 2 basande Protoss där den ena är guld. Ja, och vi ser ju han spammar med kanoner där, han vill verkligen behålla den expansionen. Absolut, för gör han det tillräckligt länge så kommer han vinna. Men Broodlords är på väg, det är tech-switchet som jag pratade om tidigare. Hade det skett lite tidigare? Lite tidigare, precis. Det kommer lite väl sent, men bättre sent än aldrig. Och... absolut. Och vi ser nu att det är väldigt få stalkers från Neoslicer. Så att kanske kan vi se ett genombrott. Du har så gott om utrymme längst bort till vänster. Alltså du kan flyga mina brotsar egentligen helt och hållet utan att de får någon sätt, alltså överhuvudtaget får någon stress på sig av någonting och bara rensa hela stället. Absolut, absolut. Nu ska vi se om de positionerar sina brotsar, så det här är viktigt. Om man kan positionera de här skyddat. Det är nu är det viktigt att du gör det här rätt, Nerf. Nu är det viktigt att du gör det här rätt. Han kommer få guldet. Det kommer bli en strid nu, vi ska se. Där kommer blinken, som jag sa, för få stalkers. Även om de blinkar in under. Där kommer Stormsen. Och där kommer Stormsen. Aj. Men samtidigt så står han kvar, Nerf, där nu. Han gräver nästan en rotation tillbaka. Använder Festus. Använder Festus. Vi ser att Broodlordsen trycker tillbaka. Det är mållöst. Han gräver ner sina roaches just när stormen kom, så att de hann regenerera så mycket liv att de kunde komma upp igen och fortsätta fighten. Samtidigt som han perfekta fungals, Broodlord som var på perfekt position, och där vände han så mycket på den här matchen. Nu måste vi se massor av stalkers från vår protospelare. Jag är förvånad att jag vet inte ser Kronen boost. Fy tusen. Tyvärr nu så backar Nerf, och det här tycker jag är synd, för att han har 100, vi ser på hans pop att den är betydligt högre. Han har fortfarande 5 Broodlords kvar från den där armén. Han hade energi på sina infestors, han hade ett gäng roaches, han borde ha fortsatt den där aggressionen. Ja, och vi ser att Neoslice, han kommer med lite stalkers här, eller med Cellos, och får ner Greater Spire. Han lyckas snipa den med sina 4 stycken stalkers, som med charge kunde bara gå ner, springa och slå sönder Greater Spire. Var det där kan vara matchavgörande. Visst är det så, vi ser ingen. Ja, där är War Prism, herregud. Den missar jag totalt. Ja, det gjorde faktiskt jag också. Och samtidigt som detta sker så tar Neoslicer och rensar ytterligare expansion från Nerf och ser till att matchen är så jämn just nu. Visserligen ser det lite förut ut Neoslicer, men ja, Nerf har lyckats alltså vända det här en gång. Vi är på vars bas nu. Men Zerg-spelaren har i princip en utmanad, och det är faktiskt protospelaren också. Det är jäkligt jämnt just nu. Ja, så nu gäller det bara den som styr sina enheter bäst, den kommer att kunna ta det här för just nu. Så det blir nog kanske en, högst 2 stycken fighter till, känns det som. Och jag tror att Neo nu kommer försöka ta tillbaka sitt guld som han hade förut. Det är det enda logiska jag kan se, precis, mycket riktigt. Ta tillbaka guldet. Hoppas på, kan man hålla det här nu? Men det kommer han inte kunna göra med de här roachesarna som strömmar in från mitten. Och vi ser att Nerf har tagit upp DTS. Det är det här jag menar med DTS. De är fantastiska på det här sättet. Här kommer alla roaches. Han kommer att hinna. Jajamän. Mycket bra spelat. Mycket bra spelat av Neo Slicer. Och det är just det. Att vi direkt ser ett respons här. Precis en OVC i alla fall. Vi skulle behöva 2 ungefär. Och där kom, vilken fin fangol. Och så är det ju att just de här osynliga enheterna, man kan köra en fangol på dem om man vet vart de är, och man kan chans, om man ser en liten skugga, kör en fangol så får du dem. Oj, nu blir det återigen här, ska vi se, kan de här kolossarna. Ja, det är helt sjukt, de tradar ju hela tiden basis, eller expansionen just nu. Och det, de turas av. Oj, akta infestusarna, en infestus utan energi. Men jag tror inte det här är tillräckligt. Nej, det är det inte. Nej, de här kolosserna kommer att falla. Det är 2 stycken dyra kolossar. Och det här igenom här, tror jag nu. Jag tror att vi kommer att se en comeback från Zerg-spelaren. Så länge han sköter sina kort rätt. Vi ser att vi fortfarande har Storms. Vi har Blink. Han fortsätter trycka på. Han tänker inte stuta nu. Utan han tänker fortsätta trycka på nu. Han ska absolut avgöra matchen nu. Storms, han backar ut i dem. Mycket bra. Låt Broodlordsen skjuta. Jag hoppas du fortfarande hör mig. Ja, då, ja, absolut. Och han är så duktig på att gräva ner sig. Han är så duktig på att gräva ner sig när det behövs. Och den här fighten är ju mållös just nu, så är det faktiskt, och det är så jämnt, jag kan inte riktigt se utgången av det här, men det är nog Mokeroches för att klara sig, men de här Immortusarna är riktigt elaka, samtidigt så det är slut energi på High Temperance, det är slut energi på, det är slut liv på både Immortusarna och den här kolossen som är halvdöda borta, och jag tror Nerf kan ha nog mycket just nu. Ja, ingenting kommer.
från någon av spelarna. Vi har en sörgspelare som long base, som long miner från där han tidigare hade sin base. Vi har 16 stycken drones för Nerf, men däremot så har vi jättemånga probes som inte gör en någonting för Neo Slicer. Neo Slicer kommer hålla det här nu. Oj, oj, oj. Det är på det. Ett helt otroligt grej. Men det är på 66 mot 57 pop och ingen inkomst från någon av spelarna. Däremot så har Nerf nu uppe sitt guld. Och man kan bara flytta dit sina drones i 20 sekunder så kommer det kunna vinna honom matchen. Ja, det här är... Ser jag ungefär som att lite ser det, men fortfarande. Ja, du Lusse, vilket jäkla game. Ja, jag är helt mållös. Men som du säger, skicka dina drones till guldexpansionen. Du har din hatchery färdig där. Mina där istället. Ja, verkligen. Han måste upptäcka det nu. Men å andra sidan vet jag att Neoslicer naturligtvis kommer pusha. Han måste pusha. Han kan inte låta Nerf. Men däremot ser vi hans... Oj, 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 oj. Han kan snipa den här kolossen och han måste göra det nu. Nej, han förlorade sina två i fester så det var dyrt, dyrt, dyrt där. Ja, det var dyrt. Även om han nog kommer på död så mycket här så... snygga storms. Åh, jag vet inte, det låter överdrivet, men de där två investors kan helt seriöst kosta den här matchen. Absolut, vi kan se att inkomsten nu är ungefär tre... Ja, nu är det ingenting, men han longbase minar från guldet och nu måste nu... Få den här Mårtan, han får den här Mårtan nu! Och Hack Tempers också, så just nu är det bara de här Roaches mot de här tre Stalkers. Och han mickar så fint nio där, han kommer lyckas fly, kanske med samt... Nej, han hinner ikapp dem allihopa. Problemet här är dock att inkomsten nu faktiskt är till fördel för Nerf, eller till för Neo, och Nerf måste flytta sina drones. Han måste börja mina guldet. Hade han gjort det när vi sa det första gången så hade det varit lugnt nu. Nu har vi istället Neo på högre inkomst fast han långt... Ja, jag skulle säga, Neo långt, han kör ju från guldet han med. Och nu har han nog med pengar för John Hatchery vid den expansionen. Han har helt glömt bort expansionen här nere, ja, och han har en Dark Templar som påminner Nerf. Kommer plocka. Det är så synd, jag tycker synd om Nerf måste jag säga. Ja, jag tycker faktiskt synd om Nerf i det här läget. Han har en till det på vägen. Han kommer plocka det där. Hade han flyttat dit tidigare så hade han vunnit gamet. Men man ska komma ihåg, shit, man har en hög puls när man spelar ett sånt här game. Så jämnt, så spännande. 22 enheter jag mot 53. Jag hoppas att ingen lämnar den här streamen innan det här, för det här är ju superspännande. Nej, då tror mig, den har ökat sedan den började. Vi hade, det är alla bara, omgång 8 är färdigt, nu är det slut. Men vi får två så duktiga spelare som verkligen ger oss den här otroligt, alltså, det är så spännande, det är så jämnt. Och comebacken som Nerf lyckades göra, nu är det så att nu är det kört. Nej, där håller jag inte med dig, Lusse. Vi har faktiskt ett hattrick på gång för Nerf. Och det har vi inte för Protossen, men vi har 22 pop. Ja, jag vet. Vi har 55 på Protossen. Men det vet inte Neo Slicer om. Nej, det har du helt rätt i. Han vet faktiskt inte vad Nerf har i sin hand. Och det är lite som poker nu. Kan han läsa det, visst, då vinner han. Men har vi en han har nu en DT där som scoutar. Tyvärr, det här ser kört ut. Nej, glömde bort där kommer GG från Nerf. Där kommer GG. Och helt seriöst, vilket makalöst. Det är precis som han säger, han glömde bort att han hade guldet. Han har flyttat dit sina trupper så hade han vunnit det här gamet. Ja, det är helt otroligt. Ja, har man en sån match på finalen så är det ju... Ja, det var helt fantastiskt match.